där man kommer in i salen så och ser på atmen så är det ganska som att komma in i en gammal biograf. Sen är utanka igen och stövtan. De gamla täppene plus täppne ur Sjönlagerhusen. Jag finner en löjklot och hänga ut i söjnen som biograftäppe som är träckt lika som till söjes. Det hänger bara här och det hinner här i halvtrusjar utan att vara brukt. Ett filmlöret i bakgrunden till så fördreja och finns ett perspektiv och att parlamenten spelar vi perspektiv. Det kan göra okkurst löje vi personerna av parlamenten att det kan ska virka större attributier framme. Det är östnäsenter det som filmarna gör. Figurerna i filmen är karikerade. Ofta östnäsenter utstappade. Man karikerar bonarna vid att få det i för stor kläder, för lite kläder. Man också har en farve hållningen av ötlombonen. Men att det inte bara att det är över i komik, men att det östnä häver att dessa personerna får en substans och det tragiska östnä som är bant under. Och så är det en palett av liton vald till dessa växnar och hon är östnä olja tan farve hållningen att det är stövet det som tar bruk i filmen. Det är kraftiga vi Ray Andersson och i hova alltså. Så livna alla dessa här filmfigurerna knappt upp. Och så in en föregångt och det blev makast på tandmaten. Det är teatralst, filmiskt och att hon är lika som vötlaren här som alla dessa här figurerna grekva på sjur. Och tar gera parlamenterna livande. Hon ska ju vara allt. Hon är ute och inne och hospitalen och inne i löjligheten och kameran och köken och bar. Så hon är med ju vara neutral. Någorlunda neutral. Men så rör man ju alltid små klockst. Sort. Stort lite, som grafiskt in.